Sommaren är på väg. Träden blommar, humlorna surrar och värmen ökar för varje dag som går. Jag vill verkligen göra det bästa av den kommande årstiden som väldigt snart är här. Onsdag den 21 juni är officiellt sommar och jag tänker göra mig 100% redo innan dess. Första steget är att fixa mitt vintertrötta hår hos Stephanie. Misbelieves. I've been back to where we met, all the moments and regrets. I've been searching empty alleys, called your name out in the prairies. The sunlight shades, but what remains is the shade of you. I gotta hold on. The memories are here, but you are gone. Det tog 5 timmar att slinga mitt hår. Men resultatet blev helt magiskt. Andra steget är att köpa min allra första sommarbok för att drömma mig bort varma sommardagar under solen. Och det gjorde jag självklart på science fiction-bokhandeln i Gamla stan. We said we'd be always you and me, for better or worse, bound together. And we danced last waltz, your pride, my faults. Thought our castles are sand. Efter mycket letande bestämde jag mig för att köpa Emma av Jane Austen. Jag kan varmt rekommendera den boken ifall du också gillar cottagecore och väldigt somriga, våriga historier. Tredje steget är att köpa allt jag behöver för att börja måla, för det är någonting jag verkligen vill testa i sommar. Och fjärde steget är självklart att uppgradera min sommargarderob. Så jag köpte somriga kläder i form av en bikini, ett supermysigt träningssätt och sist men inte minst ett par randiga pyjamasbyxor i större storlek som jag älskar. Jag vill även göra en somrig boklista. Jag har tagit med mig en islatte idag, för när vi väl ska gå igenom min somriga boklista så tänker jag att det är dags att dricka någonting somrigt. Mina isbitar har dock smält, för det är närmare 30 grader idag. Så att den är inte jätterolig längre, men den är nästan
iskall. Och min lista på böcker som jag ska läsa i sommar har jag faktiskt i telefonen. Först och främst på plats nummer 1 har vi The Hobbit. Och anledningen till varför jag vill läsa den är för att den är väldigt somrig. Också väldigt cottagecoreiga, så att de är ute i naturen mycket. De uppskattar det lilla och alltså, allting i filmerna älskar jag. Så jag ser så mycket fram emot att läsa boken. På plats nummer 2 så har vi Fourth Wing. Och det är ju specifikt inte en sommarbok. Jag tror att man kan läsa den året om. Men däremot så är det ju väldigt mycket prat om den just nu. Och jag ser så mycket fram emot att följa med i det här extremt långa äventyret som väntar i den boken. På plats nummer 3 så har vi Bridgerton. Och det är ju alla böcker. Och det är väldigt många böcker. Jag vet inte exakt hur många det är, men det är ju en serie med böcker. Och de är också väldigt mycket kortiskor, så därför ser jag fram emot att läsa dem. Och sist men inte minst, på plats nummer 4 så har vi Emma. Och det är en bok som jag redan har börjat läsa, som jag älskar. Den är också väldigt mycket cottagecore. Så därför älskar jag att läsa den så här år. Så jag är ju verkligen, har jag upptäckt, jag har inte läst böcker länge, men jag är ju verkligen en person som älskar att läsa från årstid till årstid. Alltså att jag läser böcker som passar in under den årstiden. Ja, det ska jag läsa i sommar i alla fall. Och ni får jättegärna rekommendera egna böcker som ni kanske har i bokhyllan som är mysiga och somriga och härliga. För i så fall vill jag jättegärna läsa dem också. Gud vad gott det här var. Men ja, nu ska jag ut på nya spännande sommaräventyr. Nu börjar mitt sommarcontent, så tusen tack för att ni har hängt med mig under en vårig, härlig video som förhoppningsvis går till sommar nu, för att jag är verkligen pepp på sommar. Jag vill verkligen göra så mycket sommarcontent som möjligt, så nu jäklar startar vi sommaren officiellt på riktigt. Tusen tack för att ni har tittat, hörni. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon och jag hoppas också att vi ses i nästa video på kanalen. Ha det så jättebra och ta hand om er. Mwah.